Jaha. Ja, det är mycket skramlande. Mycket ljud ikväll. Får man ju lov att säga. Temat. Någon spelar på skedar, någon tappar ett gäng skedar. En natte som jag har porslinsljud. Tillbaka. Jo tack, det hördes. Hej. Äter du flingor eller vad fan gör du? Va? Äter du flingor? Jag la ett glas på bordet. Var det det enda du gjorde? Ja, och så tog man jag upp en. Ställer glas på bordet. Ja, tack. Snabbt, det kanske lägger dem. Stockholm. Det är jätteblött här. Och kolla någon sån här lightning map på jobbet idag. Och tydligen åskar nog extremt mycket nere i ja, Dalarna kommun. Ja. Så när vi kollar på någon sån här live map, då visar den ju så här när den mätte 200 nedslag i minuten. Ja, men det var nog sjukt, alltså det såg ut som en jävla mortar strike. Nära gata. Så jag har en kille med mig på bollen. Vi får se hur det här. Jag har en kille med mig här också. Han kommer ner före. Du har två med dig helt. Alltså han bilar. Killen hinner inte ner före mig så. Jag tar en bil här och drar. Jag ska döda kurvan. Vart är du någonstans? Kurva. Kommer inte det maskin. Ja, ja. Process. Det är perfekt. Min kille måste sprunga iväg. Jag vet dock inte vart. Kanske sprang till kurvan. Antagligen. Kurva, kurva, kan även kurva, ha gått kurva. Ner i träsk. Ja. Mini! Ako! Det här blir kul. Lilla Ako. Kan även ha sprungit bort mot kurvan om hans kompis hoppade där. Det var ju två som hoppade där. Men... Sövra. Jo, jag tänker fortsätta på min norska historia eftersom att jag blev avbruten. Mm-hmm. Och då var det så här att då sa jag att det är ingenting i Gävle. Det var inte en jävla oska där på flera dygn. Och sa men du vet att det rör sig dit. Nej, nej, sa jag. Så när jag kom hem så var det kolsvart inne i lägenheten. Jag tänkte, fan vad mörkt det var. Typ 5 minuter efter att jag kom in genom dörren. Skjut upp mig. Från kol. Jaha. Då räknar jag med att du klarar dig. Ja. Här är maskinen. Finns en SLR här åt dig?
Yes. Även en SCAR. Som sagt, det är någon som behöver AR. Mag. Ja, det är väl klart. Ja, för jag har ett över. Nej. Inne på det där låtet. Kom in hit nu, för fan. Inne på toan här har du en SCAR. Jag ser det här. Behöver någon sikte? Nej. Vart springer kurvan då om de flydde från bollen? Mer 762 är uppe. Ja, det kan ha varit bollen som tog en bil och drog därifrån. Vi behöver en bil. Flashider AR här uppe. Har inte ni en bil? Jo. Jo. Skulle ni då behöva en bil? Jag vet inte. Finns en UAS på min mark. Det är inte lätt att förstå vad de här farbröderna menar ibland. Att... Jag märkte. Jag tänkte vi behöver en bil för cirkeln ska. Well, jag tar inte en titt på kurvan från den här backen. Jag vill också ta en titt. Kommer ju möta dem. Det ser läskigt tyst. Fast det är folk som öppnar där. Nu springer vi dit till grönat. Nu dödar vi folk. Let's go. Kan jag pusha upp också allihop? Det tror jag. Så kan det vara. Jag har inte sett någon jävel här. Nej, de där har dragit inåt dem. Inåt land. Nu måste jag fråga igen. Hade vi inte en bil helt? Kom inte du med en bil till mig? Ja. Har du natt till de där gubbarna? De förstår man sig inte på allt. Vad fan? Varför tar du inte bilen nu då? Nej, ni sa att ni skulle pusha kurvan. Så här, men då tar jag inte bilen. Det låter som ett jävla jon. Jesus. Sa han verkligen så? Ja. Kommunikationen är på topp. Som mm-hmm. vanligt. Men det liksom... Och så pushar du kurvan. Det var ju ingen här, så... Nej, exakt. Det är lutat. Liksom... Vi pushade dit. Så var det lutat. Så gick vi vidare. Mm-hmm. Ja, får jag armanget då? Tack. Tyck god. Förstår inte på sig ungdomen alltså. Vi ska ju upp till grön för fan. Ja. Jag behöver ett sikte var så kan jag åka. Få 3x av mig. Tack och bak. Såg ingen mer här. SR-komp, bara komp vill jag. Något utav dem. Det är bara välja. Jag har ett till extended AR och ett extended SR om man vill ha. Nej. Okej då. Vart hade du bilen?
Ja, lite olika ställen. En står väl på gul, som jag sa tidigare. Den står kvar där. Om inte ni har tagit den. Tänker jag. Ska vi se. Jag lotar det här huset. Jag tror inte det. Smoke. On the water. Mm. Kan du rampa gitarr? Om jag kan. Den har man dragit 1000 gånger tror jag. Hur går det sen då? Wow. Den här Maje och Lappjärven sjunger med till när jag har spel. Hur gick det att hämta bil den här gången helt? Vänta på Epa. Jag måste liksom gå och hämta min glass om jag har tiner. Har du lagt fram glass på tidning? Tiner värms upp heter det kanske. Berätta vad det är för glass. Choklad. Varför lägger du på en tidning? Choklad, så kan du, du måste vara mer specifik. Okej, okay, Oatly chokladglass. Ja, men det är inte en... Det är inte så att du har köpt en stycke glass och sen tagit hem och lagt i frysen. Jag tror det är en bunke. Nej. Utan det är en halv liters glass. Mm-hmm. Nej, för det finns ju då en tråd på Flashback där någon undrar om det är socialt accepterat att göra. Inte äta den direkt. Precis, att inte äta den. Köpa den, inte äta direkt utan lägga hemma i frysen. Ja, ah, nu kommer fienden och åker förbi här. Ja, ah, här kommer jag också. Åh, oh, roligt. Då kan vi jaga efter dem och skjuta på dem. Döda dem, Natte. Döda dem, Natte. Döda vilka? Kom igen. Bilen som kommer innanför oss. Ska jag bara skjuta på dem? Nej, prata dem till döds och göra med oss. De stannar. Vi måste stanna vid containerna. Container, bra. Då kommer jag och Helt att ta dem från... Ta en liten annan. Tagga han. Inte fan vilka containerna, men... Det är de blå. Ja. Stanna. Nu kan jag inte glass i alla fall. Helvete, det brinner ju. Can't see shit. Knocka en. De är där. Det var en granat i bort. Det sätter jävel. Han är bortanför, alltså på andra sidan. Då borde ju maskin kunna ta dem. Maskin borde skjuta dem. Ja, jag fixar det här. En till en knock. Okej. Okay. Så långt bort. Bra. Jag har märkt ut. Ja. Skjut den. Matte! Man skulle äta glass. Ja, det var fan det. 8 gångers. Wow! Skrämmer ni bort med? Oh, vad mycket loot! Ja, han fint. Mm. Här måste mer loot! Slänger jag tar. Kom. Nej. Kuk. Vem tog? Det är två kompar här. AR-kompar. Det finns en AR-komp här också. Taxt också. Jag slänger 3x och 4x. Så. Vem tog AR-komp? Jag. Ja. I need something fanns for my... Fanns det en till AR-komp någonstans? Lite. Det vet jag inte. Jag behöver ett sprayvapen. M4, ta vänstern. Hej då! Hej då! Hoppas du dör. Medda upp helt nu. Ingen bospår. Wow! Hej
jag såg inte det där. Vackert. Skills. Oh, 6-6. Mind if I do. Mycket ammo. Jag drar nu. Hej då, Hent. Men. Flyttar du på bilen eller? Flytta. Nu drar jag till grön och säkrar huset. Mm, dra dit och dör så kommer vi efter. Men ska ni komma eller ska ni låta? Nej, vi håller på. Vi får lugna ner lite. Nu ska vi med dogs här. Grön, ja. Mm, troligt att du kommer det. I och för sig, det går att ta sig till grön. Men inte den vägen du kör. Du vet inte vilken väg jag ska köra. Man kanske beachen, men den är svår. Superblått. Har du strössel på? Just nej, fråga, det... Är det extra sås på? Eller är det, det liksom... Det är bara glass. Det är vanilla liksom. Fast det är choklad. Ja, exakt. Vanilla choklad. Jag känner att jag måste med. Kommer något då eller det en maskin. Vad gör ni för något? Men vi gör, varför bryr inte oss så jävla mycket om vad vi gör? Jag vill att vi ska åka tillsammans. Vi stannar nej, ju på någon inte jävla vill. Du bara ska åka till grön och säkra och gör det då. Ja, då sa du hej då går du. Ja. Då ändrar jag mig. Aha, okej. Okay. Så att det är det som funkar på dig. Hade man sagt, kan du vänta en stund? Bara, nej. Det ska bli intressant att komma till grön. Nej, det här är kört. Jag tror vi ska stanna till norr. Ja. Alla de här compoundsen är ju livsfarliga nu. Det är inte bra alls det här. Åk ut på åken. Där borde vara minst med folk. Nej! Du vet som att det är vänster. Sten. Folk på mig. Vi måste ju typ stanna här helt. Det finns ett... Kör lite typ. Här borta tänker jag att man vill stanna. Ja, det här blir bra. Det är ojävla, man syns från Mylta. Det är folk jättenära där. De kanske sköt på er också, jag vet inte. Ja, de sköt bort. Helvete, vi har Mylta har line of sight på oss här. Var fan är den i greken då? Ja, man ser. Fan, det är ju från där håller man inte. Där, de är uppe på ridgen. Här de. Oh, hej. Helvete. Nej.
Ja, vi sandwichar oss. Ja, det har vi. Det är folk uppe vid den här stolpen här också. Grön. Jaha, ja, då är vi ju... De sköt ju på er för fan när ni körde mot mig. Nej, det var... Nej, det var husen. Ja. Annars du, det här, blir skitig, grabb. Det här är en kille. Okay. Tror vi ska hålla oss. Kommer planen, för fan får vi loot. Det tycker jag blir grymt. Det är farligt att Mylta har line of sight på oss. Det ligger en rollad buggy på beachen. Men det måste ju vara sin gammal. Ah, han dog. Det var inte du som dödade han, va? Jag vill ta själv till honom. Det är bra. Kolla Mylta håller nu alltså. Oh ja. Ligger en... Ja, jag säger det. Det ligger en rollad bugge på beachen. Här har jag en liten fin ridge. Uppe på högra. Ah, där är det folk. Ja, det var ju de jag sköt så gärna. Inne i smaken. Vi är mitt i cirkeln. Vi är mitt i cirkeln. Kom till mig, kom till mig. Det är bra. Ja, så jävla mycket folk är bra. Det är turkey shooter. Ska du skjuta turka? Min ping. Just den där 30, ser ni han vid stenen? Ja, han gick ner. Han ligger nere. Sen har vi även folk här nere i röken. Ja, ping. Vad i helvete? Jävla Windows. Det finns ett gratis spel att tanka på Epic Store. Jaha. Mm, det är bara in och spela och streama. Ja, nu är han uppe vid stenen där. Ja, jag kollar åt lite andra håll, ja. Du är ju suppress-tält så du får ju... Ja, jag funderar på vart han är. Ja, till höger om stenen. Folk är på husen. Ser jag dem. Han står upp. Han ja, det är en AVM-kille uppe vid stenen. Det blir kul. Kan du stå höger om mig? Liksom? En hel squad. Min bil 35. Bil kommer mot oss. Spray bil kommer mot oss. Sprayan. Fan är den? Han är här. Pinga, för jag ser den. Nej, fy fan. Vem fan sköt jag? Jag sköt någon knockad jävel. Det var två pers i bilen, tror jag. Ja, jag sköt en som var knockad. Här är en smoke. Tack. Jag trodde jag sköt en gillis som gömde sig. Nej, jag vet inte. Jag har sköt på en gille, men sen så blev det tråkigt. Det är, som sagt, det är folk som rör sig nere på husen på min ping också. Granat! Ja. Hej då! Va? Hjälp! Vart i helvete? Okej, nu såg jag det. Jag tar upp dig. Jag kryper till. Ja, men... ja, det var safe. Han är bakom mig. Han plockar upp sina polare. Vad fan göra? Det är så skjut. Här kommer han! Vart är den andra? Aj! Det är ryggen då. Ja. Ja, det. Granat. Såg du vart han var någonstans? Nu ser jag. Men bra åt helvete, han är borta vid träden där machine dog. Jag taggade han bara en gång. Nej, vad fan är det där då? Kommer folk överallt. Kommer folk överallt. Satan vad folk det var. Man kommer ska... plötsligt. Jag vet inte. Vi har haft glassnatt med oss. Ja. Sorry. Vi kom fyra. Jag skulle vilja ta nya byxor till min gubb.
Jag vet inte om jag har sagt det, men jag har glass. Okay. Åh, jäklar, helt. Just det. Alltså, du kommer typ... Det är slavar. Du kommer typ berätta vart du är. Alltså, alla kommer veta vart vi är nu. Oj. Kärk i hoppa kanske. Det fan är det som funkar igår. Köpa en plastsked till dig något. Coming soon. Gå och hämta en smörkniv och äta va? Lappen käkar ju ostbågen med skeden. Det är sjukt. Mindre. Vadå? Jag tror med att han inte gör det med en sushipinne. Det var dumt. Innan ni hatar mig för mycket. Du får skaffa träbestick. Du ska sitta och... Jag har hällt upp allt nu. Ikea barnkit liksom. Jag tror det kommer vara fler på kärken. Värsta. I värsta fall döda bra. Jävlar, de lyser verkligen byxorna. Ja, det är en skål till. Tre till, minst. Är det någon bil här någonstans då? Verkar inte så. Dåligt. Jag går ner på husen och rakt ner den för mig. Oj, för helvete, du har någon... Du ser ju att ha någon med dig helt. Nej då. De är... Det är två stycken. De går mot vägen. Ja. Ja, de kan ju jag jaga i kapp. Nej, kan jag inte. Grant, jag kommer komma före dem till husen, för jag är ju fortfarande uppe i luften långt över dem. Okej, ja men då ska vi... Verkligen försöka... Det där fixar ni, grabb. De här husen är liksom mina, helt klart. Ja. Ja, jag är en bredvid mig. Jag är en med mig. Ja, de andra två springer. Skulle jag haft en bil. Riskar. Ja, Natte får ta den sen. Mm, jag är den här 24. Alltså. Ner i, här i mark, i, han kan bara ta karen. Nu har han laddat, ingen ammo så jag knockar, det var märkligt. Det är en människa i huset jag pushar. Jaha. Så det var natt. Ja. Gå och rädda natten. Nej, behövs inte. Natte. Ja. Du hade två med dig, va? Jag hade, det här var den som hoppade på mig, och sen var det två som hoppade runt omkring mig som inte hade någon aning vart de sprang. De är nog antingen här eller... Så de kan ju vara här omkring mig utan att jag märkte. Men jag såg dem inte. För mig såg det ut som att de borde ha landat här på vägen nästan. Sen ja, men de landade på vägen, men sen sprang de någonstans, så jag har ingen aning vart de sprang. Antingen mot röd eller mot natt, så. Ja...
jag tänker också. Jag går och det finns över. Ju det där lilla compoundet ovanför också. Mm. Jag markar det som var röd. Det borde ju synas om de har gått in i Harry Potter här på vägen. Ja, det har de. Så de har gått gul. De är på gul. Okej. Okay. Interesting. Hade de stängt dörren efter sig så hade inte vi vetat det där. Nu vet vi att de är på gul. Ska jag pusha med dig? Ja, tack. Jag har Iron Sight på min SLR. Och kan också tänka sig att de pushar tillbaks mot där jag droppade mot bunken för att hämnas, men det är inte otroligt det skulle vara. Men om jag blastar in så kan ni skjuta bakar. Blast dem! Men du, vi hoppar in i röret. De är ju knappt, jag tänker de borde inte vara kvar på gul. Om de var två så måste de... Då har de ju gått över andra. Han kommer över mig. Han har inte sett mig. Bort. Men jag är på gud. En kvar någonstans. Okay. Där, nu skjuter de mig nerifrån. Jag vet inte vart den är. Är han på gul alltså? Ja, på gul. Ja, det skulle kunna varit nerifrån grön, tänkte jag. Helt får ju bra... vinkel på han. Kommer Natte bakifrån med bilen. Jag ska se om jag kan se någon. Ser han inte? Jag vet inte. Jo, han är vid bilarna, Natte. Härligt. Så jävla fint. Nu ska vi hitta en båt. Är alla döda? Mm-hmm. Tvärdog när kan. Ska jag köra med M24 eller ska jag köra med Karn? Jag tror att det kommer spela bättre med Karn nästan. Ta den. Du. Jag droppar M24 här. Ta den. Ingenting på dock. Är Karin i bunkern eller? Karin är i bunkern. Jag behöver en väst. Hade han som du dödade någon väst? Helt kanske. Och du, men hallå, får vi åka med här så vi kan teama lite? Nej, jag skulle till bunkern. Jag skulle tillbaka, men sure. Ja, men vadå tillbaka? Det vet vi aldrig. Det är bilen vi är ute. Det jag finns också en motorcykel om du vill ha det här. Ska jag åka dig dit? Ja, ja. Då släpper jag det här nu. Det är en sak för 10 sekunder sedan och timmar. Skit jag fullständigt i vad ni gör. Vart fan tog den vägen nu då? Och var här längs med vägen någonstans? Vänster där. Måste åka och lota en väst. Tack. Vilken kul cirkel. Har du någon väst där, machine? Nej. Jag vet inte vart är bunken. Är det där bunken? Jävlar. Ja, det är ta, plocka upp mig då. Jag åker vid det grön. Jag vet inte vad... Åh, se upp. Jesus. Jag vill inte boosta för mycket för att... Vart det? Okej, grön, ja. Har du någon sikte även? Tyvärr. Det är det enda jag har i mitt håll och sen tre gånger så jag kommer sitta på karen. Nej, Mert. Hur gör man sådär? Zäta, stänger av motorn. Fan, vad grymt. Vad blöt det var. Alltså, risken är att Jorgo kommer här. Kan jag få ett? Kan jag få en väst? En väst? Vill du köra istället för att jag... Eller, jag gillar inte att köra, jag känner mig. Jag alltid tror att jag kommer typ krascha, känns som. Det kan jag fixa också. Jag gillar inte det när det är mitt fel, helt enkelt. Hör jag någonting här, Reppa? Någon jävla steps ut. Någon laddar jag om en buss. Det var jag. Det kanske var du. Alltså, räknar man inte sitter när en var sol och mupp som har stängt dörren och...
I så fall nordväst. Någonting hörde jag utanför. Varför finns det inga västar? Ja, vi får åka vidare. Två hjälm på taket här. Jag springer och kollar båtar i kuss eller i kanalen. Här låg en väst. Tack. Tvärstopp tog den. Ge fan i väktorn, den är min. Ingen båt. Åka bil. Nej, till Ferry bara. Jag kan få loss bilen. Har vi något bränsle här någonstans? Jag har två dunkar. Låt mig tanka. Motorcykeln är min. Jag sitter på baksätet med dig. Ni kan få en dunk till om det... Nej, det behövs inte va. Är det någon som har cykeln eller vad som helst? Nej. Över? Nej. Vad sa ni? Vad sa vi att vi skulle? Har vi någon mark? Ferry. Here. Ja. Fan är Ferry. Det är ruskigt dålig låt de här. Stanna. Jobbigt att rulla ner hela vägen nu. Ja, det var det, ja. En till bil. Kör eller kör still? Kör en bil bredvid oss. Mm, då åker vi och skjuter av han. Har du vapen så du kan spela den? Jag har ingen SMG eller någonting. Jag har två magnum. Ja, AR och snipers. Men vi kan ju stanna och skjuta om den. De kan ha stannat här på grön. Ja, då, de... Nej, det där var en sten. Någon som har mycket 556. Han ser 120 ute på magget. Det är vi som är bakom mig nu. Ja. Kan det bli kaos om vi bränner rakt in i fem. Det är någon till bil här också. Är det? Tror jag. Det lät liksom dumt. Ny cirkel. Det är Millbys. Vi dundrar över på en gång eller ska vi ta färre? Nu tar vi skott. Man skjuter från skog. Ja, det är bara... Ja, vi var nyss. Helvete! Aj, sitt kvar. Där borde jag. Var det döna? Ja. De där kögermaskin. Båt. Go. Vad väntar vi på? Det är. Fan, snygg. Vad är det? Mot sådana. Kolla hål. Det är många som sitter på blå och väntar på oss. Två på blå. Nej, jag tror tre, för jag gillar inte när det ringer mig. Ser ni droppet? 240. Va? Ja. Ute i vattnet? Ja, han säger det. Dropp. Okej. Okay. En plan. Inga båtar. Ja, ja. Säkert någon som behöver. Så har du mer än dunk. Den är ju inte ens halvtom den här. Jag har en dunk soppa. Det är bara att boosta på. Plocka droppen. Så vinner vi. Oh, 50 pers kvar. Det är mycket det. De som står och håller bron, de kommer att få mycket kills. Sen dödar vi dem. Gissar jag. Ja.
gör vi alltid. It's straightforward, I can see it. Så, ja, ditt huvud är väg. Ja, nu, där med. Ja, vi kanske inte bara vi som åker mot. En utav oss tar den, inte jag. Jag tar den. Du får berätta vad du lämnar helt. En min 14 kommer jag kasta. Du vet ju inte vad det får här. 249. Eller har du två snipers så du vet att du ska... Nej. Det var nog M249. Vad roligt. Du kan få 30 bullar om man är sen. Släpp en 2 igen. Det har jag, så jag... Och en gilly, nu. Nu är det fusk. Wait two. Det är rakt upp där va. På husen va. De sitter bara och väntar. Låt dem komma hit med looten innan de skjuter. Kommer till plan. Beacha inte båten så kanske vi... Ja, det finns en till båt. Den kommer typ 320 på planet. Rakt emot oss här. Den har droppat en. Ja, kolla om den droppar en till då. Någon som har boost över. Jag har en över. Jag har inte en. Här. Blev ingen till då. Tack. In på husen då. Go. Eller så väntar vi här husen. På båten. Skulle vi inte... Vi går bortskjuter båten sen. Jag har ju en 249. Ja. Jag har ingen range nu i alla fall. Jag får gå. Spring längs kusten helt så du hör båten och kan locka dem direkt. Jag går och lotar. Sluta kläs på stolen. Bättre. Hellre stolen än benet i alla fall. De gungar så jävligt. Du måste lära dina barn att de får klösa. Gungar så jävligt. Vad har du för jävla katter? Ja, nu är det den där lilla dryg alltså. Ser du vart det är nedgång? Se till om du hittar 9 mil, machine. Jag hittar 9 mil, Leipa. Härligt. Droppar ja. I toppen av den här trappen i det här huset. Grymt. Det kommer en båt. Det är den. Det är din och Nattes. Vart stannar den? Den åker väl. Den ska säkert stanna där vi stannar. Ja, det gör. Ska jag skjuta på den? När kommer det 2? Ja, men... Skjuter när de är på strand. Just när de... Vad säger det är en i första. Om ni pingar eller markar någonting, vart är vi då? Ja, helt kloss i alla fall. Det är fint. Ja. En är på blå. Ja. Kommer jag ut mot dig natt för att se om... Spring inte natt. En giveaway där. Det verkar som att de åker. Det verkar som att de... Jag vet inte vad de gör. De går på stranden nu. Gör de det? Ja, ena. Ja, nu kommer en till. Nu kommer nästa. Tagga honom. Härligt. Pinga om. De är liksom här, de kommer komma upp. Ja, jag kastar granater. Ja. Mina granater. Knocka en. Nedanför natte. Knocka 2. Kommer bakifrån. Ja. Granater på mig. Skadad. Tog skada som fan. Ta den med ryggen. Natten sitter och mäntar. Fan, jag missade. Och jag börjar lagga. Han är jättelåg. Vart är han? På mig. Ah,
Nej, det är en till, det är en till. Det är tre knockade, men det är en till på natta eller på nere där. Ja, han är jättelåg. Ja, jag måste... Jag trodde det var han ni hade, sorry. Machine, det är tre knockade. Det är bara ja, jag ser han. Vart är han då? Nedanför dig. Gå fram och titta neråt. Det är inte så att han står och tittar uppåt mot dig. Han är M24 och kollar på mig. Nu skjuter jag av lite. Nej, en annan. Flanken. Öst. Okej. Okay. Nej. Sannolikt. Den jävla flanken. Ja. Kommer alltså den andra skåd som kommer på oss. Han är här ute vid stenen. Ja, där. Jag missar. Var han så jävla nära. Och så springer han där. Upp med om du kan. Nej, ska döda han först. Oh, jävlar, han träffar. Undrar om han pushar. Borde han, ja. Vad fan är min stun grenade? Är han stunnad, du, tror du? Jag vet inte. Jag tror han är död. Vad fan, död? Någon dödar sig själv med en granat. Jaha, okej. Okay. Jag tar upp den om några sekunder. Åh, D-knappen som buggar för mig. Jobbigt. Jag håller på att gå åt skogen, det där. Så han dödade sig själv med granat. Ja, för någon dödade sig själv med granat och då fick den cut commander som du dödade sist fick sin kill. Ja. Såg jag. Ja. Ja. Finns en gill här på mig. Jo. 5-5-6. Ja. Ska vi långt? Ja, ah, det är ingen bra. Det är inget bra läge direkt. Det är bra position. På med kik på ringen som är. Varför face? Varför face? Jag vet inte. Rätt liten cirkel så kanske blir fyra. Ja, 9 mil är jag lite desperat behov av. Annars får jag byta. M249 ska vi ha den. Ja, den kan jag ta istället för den här jävla. Vart ligger den? Har här den på den? Förra killen. På helt. Ja, oh, fuck it. Jag tar den om du. Fan, skulle jag tagit. Har du någon jävla SR eller? Jag, ja. Ja, här får du en suppress. Ja, jag har komp. Jag tror inte på. Jag ska springa. Jo. Vänta, nu är 67. Nu är jag fan buggat igen. Vad är min 556? Varför har alla cars? Tack. Bästa bussan i spelet. Car alltså. I alla fall har han. Du, han bakom stenen då. Hade han då? Spelar ingen roll. Måste in. Fas 4. Den går att klara sig en stund. Som sagt. Det som är emot oss, det är positionen. Om vi kommer in, där vi kommer in. Taskig FPS. Nej, cirkeln, ta inte mig. Ja, gå upp på kullen här och visa alla vart man är. Fan inne här. Jag skulle haft den här suppressen då kanske. Jag hade kunnat skjuta dem så här i. Ja, nu har jag den på min SKS. Jo. Menar inte att jag vill ha tillbaks den. Nu. Det är ju tolata, va?
Ja, vi kan ju gå. Ska vi gå så? Det verkar finnas något skrot här på gul. Är det någon cover där som en kan gömma sig vid? Någonting här i alla fall. En jävla plan. Men den är ju utanför. 10 energy. Det var därför jag inte kunde ta upp så mycket ammo. Hallå. Dricka upp. Jo, det är utanför. Men jag tänkte att det bara skulle ge oss något. Och... vi tar oss till det där planet och grön. Tror du om yes, det? Yes sir. Ja. Vi måste ju över vägen. Det finns någon... i någon liten fyrkant som är inne här till höger om oss. Jag vet inte vad det är. Jaha, det är typ radiotornet. Folk vi på grön. Mm. Jag går in från den här vinkeln, ja. Mina granater, även om jag inte vet vart de är, så är jag bara... om jag knockar någon. Under vingen till vänster. Jo, men... nej, det var ju en här. Cirkeln kommer att upp. Ja, flytta det är lugnt, den går skitsakta, den går skitsakta. Typ. Fast du är knockad, jag tar upp dig. Stanna och prova. Den går skitsakta. Det kan... halva där. Tre. Du får springa. Run. Snyggt! Vilken jävla res. Mm-hmm. Det ligger en kille ligger här, tror jag, där jag sitter. Det här inte. Bara 6 pers att döda. Hade du någon boost eller? Finns det någon här? Ja, jag har... ta på handen så han här kan du ta 4. De krigar, vi borde pusha. Det kan inte vara så mycket mer än... någon verkar vara utanför. Alltså på andra sidan vägen där vi kommer ifrån. Och så, de måste ju skjuta mot... typ in mot planen. Vi är innanför här va? Det är vi. Ja, det är här, vi. Här nu har vi. De skjuter tillbaks. Vi ska ju ta de som är inne på planen, för det är cirkeln. Gå fram till nästa. De måste sitta här någonstans. Ah, ett plan bort. 2 plan bort kanske. Det kan ju vara fel. Nej, de är där ute vid lastbilen. Här på grön. Grön mark är de. Han dödade under någon. Han måste springa in. Där är han, där är han. Vi ska skjuta de som redan är inne. Vi ska inte skjuta de som är... ja, okej. Okay. Nu. Här. Krajek okay, var här det som är på grön. Ja. Vänta. Döda en. Nu andade jag österut. Nu vet hela delteamet att vi är där. Det är de kvar va? Eller? Det är 4 personer. Jag sköt precis av en, så det måste vara någon som åker här borta. Skjut inte han som har smokat. Låt dem skjuta nej, på nej. Honom. Nej. Han ska ju springa för sitt liv. Vi ska ta dem som fortfarande... Krajek tog det igen någon. Ja. Nu däremot... en han är vid lastbilen. Han är vid låt han springa, låt han springa. Vi ska ha dem som är kvar bland planen. Det är en gilly. Han är här. Här tror jag på grön. Vänta, fan jag går in på fel. Där har jag sett en. Ja, det borde... jag såg inte han som fick mig. Men shit! Det är någon... typ dit du tittar, jag ser inte vart han... typ, ja. Han måste ha legat ner. Typ vid något plan.
Typ där. Fast på baksidan. Tror han med vänster. Där var han. Snyggt. Snyggt. Ja, de har ju smokat. Precis, tänkte säga de kommer ju skjuta dig i ryggen snart, eller sidan i alla fall. Du måste in i cirkeln, nu börjar den röra på sig. En kvar. Nej! Va? Va? Du köpte ju på! Det var bara han kvar. Två! Nej! Du köpte jag trodde det var en till kvar där ute, fitta! Det var därför jag sa att det bara var en kvar. Men... jag trodde också han var borta i smoken. Ja. Alltså, han måste ha dött outside play zone precis, för det var ju tre alive. Och sen helt plötsligt så såg jag bara, ja, två alive, okej. Okay. Ja, jag har 8 kills, så man får vara nöjd. Men fan också, det var synd som fan. Alltså jag måste ju satt satans skott i han. Ja, ja, ja. Det smattrar ju på. Nej, han hade en centimeter kvar hopp. Okej. Okay. Ja, ja. Fan. Ja, det var synd som satan. Men jävla katt. Fortfarande sur över att jag inte ens såg snubben som dödade mig. Men visst. En grön gille i grönt gräs bredvid ett grönt flygplan. Natte. Jag är på väg. Sorry. Äter du glas? Nej. Jag spelar spel på mobilen. Nu är jag redo dock. Och nu sitter man och spelar fler spel på mobilen. Man ska inte äta för mycket glass på en dag. Det gör man på fredagar. Ja, den var dryg den där. Aqua Aura. Alltså. Jag gillar inte den låten. Sluta få mig fastna på den. Nu blir det många olika bud. Kul. Alla kör solo. Och så möts vi. I sista. Det är lite nytt och fräscht. Mm. Alltså jag får hoppa. Jag hoppar bollen så det. Ganska nära maskin. Skulle ha tagit annars, ja. Jag får se, det kommer ju garanterat vara folk som hoppade av allt det. Men ja. Mm. Du har ju tid att ändra dig. Mm. Tänka över dina beslut. Jag har också tid att döda. Okej, då så. Har man sån inställning? Vad gör det? Ja, jag tog inte Aqua i alla fall. Men gud, jag är ju ensam.
Jag ser inte en enda fallskärm. Jo, det gör jag. Folk i Ferry Pier. Folk på Quarry. Två stycken. Ja. Ja, två på Ferry. Kurvan. Tre. Folk i närheten av Gatka. Ja, någon på Gatka. Jag ångrar inte det här en enda sekund. Car 98 då? Big Hills. Vi måste ha en M16 också. Jag undrar vad det är som jag gillar så mycket med den. Det är ju Millbase-cirkel också. Millbase. Det är vi van vid nu. Den kan vi. Alltså det är typ Millbase för annan sekund. Alltså typ cirkel minst. Mm, det är lite tråkigt. Jag gillade som det var i Rangel innan alla patches när det var. Det hände liksom. Men... Det måste ha varit jättelänge sedan, då, tänker jag. Ja, men jag spelade inte så mycket på ett rätt långt tag, så att... Det känns ju som att Millbase har det alltid varit 50% av gångerna, eller mer. Jag tänker, när jag spelade som mest förut, när jag verkligen spelade regelbundet här, då var det inte Millbase hela tiden. Ja. Nej. Jag ska få headshots med den. Vad har man för missions då? Ja. Jag är ju för cool för missions igen, som jag har kommit fram till. Lyssna på The Cure också, säkert. Säkert. Depeche Mode. Nej, allt jag lyssnar på är Aqua Aura faktiskt. Det är liksom mitt liv nu. Men, kan det inte vara en bil här? Det är ju fantastiskt. Jag är mycket bättre på icke-Millbase-cirklar. Vilket är det jobbiga. Haha! Nu jävlar. Jag har alltid behövt attachments. Men jag har i alla fall en M6, tror jag. Ja, ska vi byta för hand. Det är omöjligt att se skillnad på dem nu. Ja, då vad fan klur. Jag behöver rätt sikte till min car om man brukar hitta ett extra. Du kan få en suppressor till din gar. Hoho! Fan vad bra, jag kan vara tyst från 10 meters avstånd. Jag har 4 granater, inga smokes. Okej, nu har jag smoke. Så att du går och lägger en natte.
Det är faktiskt exakt så. Jag ska köra klart av gamet sen lägger jag mig. Fan, Epa kan ju som blir på rasspapp. Ja, var det hos dig? Det knackade också då. Ja. Så fort. Jag mutade mig själv direkt efter det knackade. Därför inte svarade när du sa det. Men, men ja, det är dags att lägga mig. Ja, men imorgon är det fredag. Då jävlar. Då är det groggfredag, då får man vara uppe länge. Även om det är groggfredag för mig då, men... Nej, du får vara med på våran groggfredag. Ja, jag får vara på eran. Du får uppleva det. Jag får uppleva stämningen. Och vill du uppleva Hicks så finns det på stream. När han har druckit lite för mycket. Kanske kan fungera som ett varnande exempel. Så det här kan hända. Inte börja dricka. Det är inte som Hicks. Fantastiskt. Ja, försöka. Det är bara det är så jävla mycket material nu att gå igenom. Det är en stream på 7 timmar. Och så ska man hitta det roliga. Kan inte en video ha någon sån här highlight på Hicks? Den borde ha en highlight när den hör att vi har en intressant diskussion. Jag börjar ju lagga så fort jag dricker. Ja, det med. Nej, det ska jag vara. Jag börjar ju lagga så fort jag börjar streama. Ska du med sånt. Machine? Jag erbjuder dig en jag har 5 stycken. Motorcykel. Jag vill jättegärna ha en plats. Glass. Oj, du. Får se om jag lever. Jo, det är så konstigt. Ja, är den rullar ju så. Jag tycker de ska öka. Vad heter det? Bullet raten på... Nej, det heter fire raten på M16 så man kan spam skjuta snabbare. Alltså... Snyggt. Oh, ja. Jag säger så. Jag vet inte vad jag gör. Men något gör jag. Det är bra. Det är bättre än att inte göra något. Exakt. Jag liksom... Jag kanske bara simmar över här sen. Nej. Nu kör de en flare på mig. Kommer ta in bulldummen här. Yes, jag har en plan. Vad är planen då? Alltså... Det finns ju en bil precis som bron. Jag ska skjuta ner dem som hoppar in i bilen. Så svår är den planen. Och så har jag en bil. Snart. Nej, det är en flygplan. Jag bara, wow, vilken tajming. Där var en bil. Ja, du. Det var lite ont om båten. Snart börjar det bli jävligt farligt också. Ja, du kommer här helt. Jag är så glad. Vi har en båt under bron. Jag vet. Ja. Där någonstans. Det skulle få suppress. Jag kan låta med den här klassen fick. Tack. Var det bombsun eller var det en granat vi hörde från Ferry förut? Oj, det är bombsun. Jag trodde min dator gick sönder. Det gjorde den inte, vilken tur. Du, jag tror jag går över bron. Ja, det är det. Du har inte sett någon folk där? Nej, men jag har inte tittat rakt ut för bron. Vi kan ju göra en mur, vad heter det, på bron med de här två bilarna va? Och sen blir vi skjutna i ryggen. Ja. Och då kan jag inte åka därifrån för att våra bilar ligger i en mur. Ja, Machine går strax i land. Då kan vi pusha
Vi kan ju gå i land betydligt närmare också, men... Jag håller bron här borta, jag trivs bra. Ja, helt har kört in redan. Jag åker till dig. Det är jag och maskin här borta. Båt bakom oss, Epa. Båt bakom oss. Ja. Låt oss spraya. Båt, närmare oss, närmare oss. Ja, nu stanna här för fan. Här är han ju. Oh, fuck me. Kom. Jag hoppar bara in i en båt. Oj, vart är det? En bil nu. Han är nedanför oss. Ta med dig. Nu knockar jag. Jag tar med bilen. Låt mig ta han med, låt mig få han med minin. Skjut han borta vid andra bord. Vem då andra? Den där borta, det var en kille som stod där. Jaha, det är en, okej, det är en crate där ute. Han åker där. Han tog. Jag behöver ta en sikte. M249 på den här karen. Det är inget 6-6 och M249. Inget jag. Oj, folk på mig. Kommer, kommer. Springer upp. Matte borde räddas. 320. Jag kommer med båtar runt omkring. Jag tror han är vid checken. Han står vid checken. Vänta, jag tar den. Han har sett... checken. Jag kastar en granat mot honom. Nej, två då. Inte, lite längre. Ja, jag vet. Akta granaten där uppe. En är i tjacken. Och en är vid stenarna. Nej, det är närmare vid träd. Ja. Det är lugnt. Akta min granat, Epa. Ni ska ju komma fram och kasta in en granat på han i tjacken. Bara... Nej, han utanför knockar mig. Så, tjacken är kvar. Tjacken, han har precis ut och titta. Bra. Nu kommer en båt. Jag vet inte vem det är. Det var jag. Bra. Jag kryper in min i tjacken. Min smoke. Ja. Ligger 660 kvar på snubben? Ja, på beach. Jag kryper in i tjacken. Jag kryper in i tjacken för att det ska vara lite safe. Jag ser här då. Så. Tack. Det, nej, någon tog det. Ja, siktet. Ja, det måste ligga inte. Här. Ja, 6-6-8 är över. Men jag ska inte sätta sig där. Jag har... 6-6. Ja, det finns 8 och 6 på den här killen. Jag tar 8 på min mini. Någon som behöver en AR-komp? Nej, jag behöver bara 6 i min car. Ja, det behöver jag. Vars är det här då, Epa? Tack. Vad ska jag slänga? Släng en kik på den här. 3x och gaskan. 6x finns. 762 fan. Finns. Ja. First stage fanns det som sådana. Jag har 3 stycken. Du kan få mig. Då får du 1. Yes. Cirkeln har på sig, men det är bara fas 2. Så egentligen knappt jag behövde nämna det. Borde lota dem ordentligt istället. Där. Jag är klar. Ja. Jag har mycket boost om man så. Fan, kunde vektorn... Jag har inget half grip på den. Jag har en pinne. Lightweight. Det låg ett half grip någonstans där. Ja. Jag får... spraya lite mindre. Någon som saknar tax då? Nej. Jag har sett. Jag har 9 boosts, 30 bandage, 3 first aids. Helt får en first aid. Jag har 2 adrenaline syringe. Har du någon boost helt? Jag har 3-4. Och dricker den. Ja, det räcker ju. 5 smokes här. Är det någon som har lite? Ska se. Ja, vad säger som 0? Jag tar 2. Så. Tack. Granater. Jag har 2. Jag har en frag. Ja. Kan jag klara markers så länge.
useless nu. Gillar man Rainbox SLR? Här är det ordlutet här. Men den, vad heter den? Den man fick för Poison Toxic. Ja. Heter den? Ja, det stod det var bra silk. Ja, ja. Vill vi ta någon position redan nu? Ja, eller? In i... Nej, jag vet inte. Ja, in på grönen. Det var ju någon tjomma som... Kanske här borta alltså. Grejen väl. Det är lotat eller så är dörren bortsprängd här på andra sidan vägen. Ja. Vi ser att dörren är bortsprängd. Helt två hjälmar in. Ja, tack. Behöver en hel två väst eller bättre också. Behöver. Har du 9 mil upp? Ja, det har jag. För det enda jag behöver nu, eller behöver, det är ett halfgrip. Åh, oh, det kommer att trevligt. Att det är sån där jävla skillnad på greppen, det är... Någon skjuter ju någonstans där borta. Undrar om det var de där. Ja. Där, det är folk i hörn. Jävlar vad han träffar. In the corner. Yes. Knocken. Snyggt. Vilken show off han är. Ja, vilket så jävla hörn. Sig. Ja, precis. Där, jag tror att de menar huset. Jag pushar fram jag från vänster. Hoppas att... Springer fram till Wizard Tower nu. Jag kan marka dem är liksom här omkring. De har ju smoka där borta nu, du borde se maskin. Ser du smoken så vet man väl ungefär vart de... Nej, men du... Är det shit? Ja... Vet. Jag tycker okay. Jag är väldigt snabb på skjut eller vad. Han står precis, ja, på röd står han. Men är de i huset eller bortanför? Utanför. Det är också en, det är två på huset nu. Ja, vi får se om det här är väl dumt som vanligt. Men jag pushar fram ja, för att... De är vid plåt muren. Pinga gärna igen bara om du kan så. Mompang. Ja. Jag själva fan att jag inte... Så jävla... Nu ser ni en... Taggar dem som fan. Alltså fan, jag satte 4 träffar i dem. De var vänster sida, de vet ju precis vart jag är nu. Nu regnar jag lite granater på dem. De borde vara i huset. Jag sitter antagligen in och mätar. Fan, de vet exakt vad jag gör så här. De är inne bak i tornet. Bra, han är knock. De knockade det. De knockade han det rosa stället. Han blir lite vit. Den till. De han är inne i huset i hörnet. Den till bakom tornet.
Ja, jag måste ju fortsätta flanka här så att det blir något. Jag får ett... Bra. Jag ser den här. Vi ska se om jag får den. Man hoppar ut bakom, man hoppar ut bakom. Knocka en av dem. En av dem är knockad. En är gul bakom. Röd. De är han som är knockad är skadad som fan. Någon skjuter mig bakifrån. Är med dig Natte? Han dog där. Min knockade dog. Men det är minst den. Jävla död. En knock. Nej, knockt. En kvar. Eller... Här står han. Jag tror han var snyggt, SK eller... Snyggt grabbar. Jag tror han gav upp. De som sköt oss i ryggen. Ja, de kommer att komma i ryggen. Jag behöver en rest. Dock på M24. Alltså, nej, det får ni göra som ni vill. Dåligt läge att bängla eftersom någon har skjutit mot oss redan. Ja. Jag ville bara ta ammo 8 gånger istället. Ja. Jag tänkte när det börjar bytas vapen, då är det risk för... Bil! Ja. Bil sydöst. Jag springer mot den. Tänk på ryggen här. Kommer emot oss här nu. Jo, det visar inte för mycket. Killers. Ja, fuck han i huset. Ajajaj. Jag är knockad. Fan vad dåligt. Jag blöder ut snabbt också. Det är min andra knock. Satan. Ja, jag går in i smoken så. Nej. Oh. I smoken. Helt en knock. Machine. Har du tur så får du upp mig. Här. Fan, jag är död. Ja. Och nu skjuter de i röken för att ta oss. Se om de träffar. Du får ta upp. Jag springer in i huset. Ta en ny granat på oss. Vi tar slut snart nu. Det har kommit en fordon. Kommer en bil hit nu. Ja. Vänta. Var inte det? Jaha, jag vet. Döda han. Jag måste skjuta han i huset. Tagga han i huset. Jag är nere. Ja, då måste vi smaka. Jag är safe. Ja, jag går ut på den här sidan då. Kommer du in? Är det så att... Det är bäst att komma in. Det är... Jag tar upp... Fan, jag trodde jag stängde dörren. Nej, bäst att ha beslut nu. Ja, han har väst, han som jag. Boosta upp fullt, boosta. Jag behöver också en ny väst. Ja, skitsamma. Vi har fan bra cirkel här. Mm, men grisen på hjul är kvar. Sen kommer det ju folk västerut, smalde väl. De måste ju pusha in, de måste ju vara uppe på berget, va? Det var tant av vägen. Jag tror han är kvar i hus och fegar. Kommer folk över fältet, min ping, gilly, eller tre kille. Jag missar alla skotten. Han är bakom en ridge. Vem är det som springer ut? Jag. Machine. Oh, fan, man vill ju ut och kriga. Ja, där ser jag. Jag springer hellre till de här stenarna, tror jag. Ja, jag tänker också att vi ska... Som men, sagt, du har en kille på... Det här, det är ett helt gäng här. Ja, har vi nog bra... Jaha, där. Fyra gånger innan jag fick knockan. Jag knockade en av dem helt vid ett träd. Så, sköt av. Det är en vid stenen där. Han måste ju springa nu då, eller? Tittar jag på fel sten? Nej, klar alltså. Okej. Kan jag få en väst? Det är lite bättre. Tagga en ansikte.
känns... Machine, nej, du kollar inte på gul. Nej, jag försöker, man taggar ju med den här jävla. Ja. Jag tänkte om jag skulle använda... Kan ni pinga honom? Ja, det är någon sten här, ser jag. Jag ser den inte, jag har inte sett den en enda gång. Nu smakar han. När de springer så kommer jag... Springer han höger så skjuter jag höger. Jag kommer att köra båda honom. Taggar han på huvudet. Ja, jag har fortfarande inte sett honom. Vi är utanför cirkeln, men... Kom till mig. Ja, nu springer han bak i gröna huset. Nu springer han. Knocka en. Sköt av den, knockade. Ja, nu är den kvar. Hälsandrag. Ja. Nej, jag pushar tillbaks in i, jag vill in i cirkeln. Den här 3G-rade killen som jag snackade om, han ligger väl ner här någonstans. Det är folk här vid planet här någonstans på grön. Tog ni han borta vid grönhuset där? Nej, nu springer han. Nu springer han. Vänta. Han är taggad. Han stannar bakom stenen. Han bakom stenen, han måste dö nu. Cirkeln tar honom. Eller? Aj, cirkeln tar för fan mig också. Oj. Planet, tror jag. Han tog han vägen. Han klarar sig. Han är kvar på stenen. Nu pikar han. Han pikar stenen. Granat på mig. Granat på maskin. Vi måste nog... Ja, nu springer vi upp. Du, det är bara två kvar att döda. Vi vet vart den ena är. Den ena är ju på här borta på gul. Den har... Det är bara... Inga jävla... Tar vi han på stenen så är det ju bara... Det är en kvar, det är en kvar. Stenen tog mig. Stenen är kvar. Min tredje knock. Kom till mig. Slipper jag dö av... Häll mig inte knockad nu. Nej. Så, det är 3-1. Han är vid trädet där. Jag träffade han 2 gånger. Vilket jävla träd. Det där. På andra sidan vägen. Nej, jag kör. Nu där, kör jag. Träd. Hur långt bort? Det där. Ja, där. På röd. Ja, men cirkeln. Vi måste in. Vi måste ta nu. Vi kan inte... Låt han skjuta mot mig. Jag springer. Så, ja, han dog. Ja, det var min sist. Ja, min också. Samma här, GG. Well played. En kill, så jag inte det här coolt. Men alltså, wow. Bra spelat, hörni. Fan, vi är väldigt bra på att avsluta på chickens. Igår och idag. 455 damage med SLR. Så ska vi se. Tack för kväll, ha det bra, hej då. Hej. Okay. Gjorde exakt 100 damage med Carnity 8. 380 med Minin. Och 320 med Vector. Ja. 79 med M4. Men då 2 headshots och 2 defeats. Ja. Jag ska dra nu, så hej hej. Hej. Undrar om jag har gått vidare på mina missions då på min. Borde jag ha gjort då? Oj. Challenge. Kolla. Oh, challenge har jag ökat. Jag har fortfarande klarat av att ta bort ett skin. Nej. Get 5 total kills with mini equipped with suppressor. Den är kul. Är det sista? Nej, det är näst sista. Det är det som är så roligt. Det blir säkert något supersvårt. Scaren har jag kommit typ halvvägs på. Då är det så här, kill 2 enemies with headshots using scar. Då måste jag typ knocka dem med någonting annat och sen
Ja, det skulle ju funka. Mm. Och sen skjuta dem i huvudet då, när de är knockade. Mm, ja. Vad hade vi? Hästar och ko har inte tagit den med. Den tror jag fick, det var den jag tog AFK-are med, tror jag. Så jag har typ öppnat upp någon liten. Ja. Nej. Mm. Nej, nu blir det lite Mindhunter.